Hej och välkommen till Middagsfrids provkök. Idag tänkte jag visa ett smidigt sätt att hacka lök. Börja med att dela löken på mitten. Så här. Det gör det enklare att skala löken. Behåll roten, för då håller löken ihop lättare. Sen så gör du snitt längs löken på det här sättet. Skiva därefter löken längs med in, utifrån och in. Och nu, fint hacka lök. Lycka till i köket!